Rissne, legend. Han står här bredvid mig nu. Kan du berätta lite om matchen? Vad var det som hände? Det var bra match som fan. Jag var helt nervös, mannen. Jag var mer nervös än min egna match. Än dina egna matcher. Alltså, vad tycker du om straffarna som lades? Vad var strategin folk där? Folk var helt nöjiga i vårt lag. Men jag sa till alla, skydda nere och såna grejer. Jag hade mycket hjälp av min assisterande tränare Sofien där. Så jag sa till alla, skydda nere. För att de hade en stor månad. Den stora månaden brukar vara bra här uppe, men lite snabba där nere. Och det är litet mål, så han skulle inte hänga med. Jag väntade på att min kusin Mosa skulle ta en straff. Varför la inte du honom först? Han ville inte ta straff om vi ska vara ärliga. Han var skitnöjd. Men det var fett kul. Känner hans kusin? Hans kusin? What? Vad heter hans kusin? Bra. Hur kommer det gå i finalen? Jag hoppas vi vinner, för att grejen är, det här är prestige också. För att om de vinner oss, då de kommer börja snacka att de är bättre än oss. Då måste man börja om hela grejen. Då måste man vinna dem nästa gång också. Samt att det spelas här också nästa år ifall de vinner. Men de har hemmaplan och de har jävligt bra publiksupport. Men Rinkeby var på topp när de tagit in här borta. Ja, jag vet. Det var fint. Jalla, lycka till. Vi ses här.